Försen inte taxin. Nej då, vadå? Tjena man. Hur fort kan du köra? Jag tror jag är försen till flyget. Är det sant? Ja. Ja, till Bromma. Till Bromma flygplats. Jag är min bästa. Okej, bästa. Tack mannen, jag tror på dig. Jag lägger alla mina krafter i dig. Jag sitter i taxin just nu. Tror ni inte att jag vaknade för sent? Alltså jag vaknade för sent. Vilket innebär att jag måste skynda mig till flyget nu för att hinna dit. Det är klart. Men jag har min man. Vad heter du? Norman. Jag känner mig Norman. Han kommer rädda mig. Hoppas jag. Ifall han inte gör det, då vet jag inte vad jag ska göra. Kommer vi fixa det? Ja, fixa det. Let's do it. Lycka till. Alright, framme vid Bromma flygplats. Det här är första gången jag är här alltså. Man brukar ju aldrig flyga här. Fan vad litet det var. What the fuck? Alltså tror ni inte att jag kollade på fel tid? Så jag är här en och en halv timme för tidigt. Vilket är bra, jag menar det är bättre än att vara helt försenad. Så jag skaffade mig lite frukost. Så här ser det ut. Jag har macka, jag har croissant, jag har kaffe, jag har allt man behöver. Men nu känner jag så här, det var väldigt onödigt för mig att skynda den här busschauffören. Eller busschauffören, taxichauffören, men som sagt, jag visste inte ifall det skulle vara sen eller inte. Nu ska jag kolla ner lite grann, käka med frullar och sen drar vi. Och det här är första gången jag flyger inom Sverige, så det är spännande, jag vet inte vad jag ska förvänta mig. Jag tror det kommer vara så att man bara så här direkt, någonting. Så nu kör vi. Va, alltså, utan att överdriva, Brommas säkerhetskontroll är fan brutalare än USA. What the fuck? jag kunde inte filma någonting, men de tog såna här lappar och så klistrade de på mig. Sen skannade de det via en maskin, alltså det var helt stört. Jag bara, vad fan gör ni alltså? Och det tog mig stabila 10 minuter. Va? What? Bromma? Stepping up the security game. Hur som helst, nu är jag framme vid gatesen. Så nu är det flygt här, let's go. Första gången inrikesflyg. Resan kommer att ta typ en timme och så är jag framme i Göteborg. Fett nice faktiskt, fett fort. Om jag hade tagit tåg så hade det tagit mig 5 timmar. Så nice, way to go. Wow alltså, skämtar du med mig? Kolla på det här planet. Wow, det här är gulligaste planet jag har någonsin sett. Vad är det här alltså? Hej. Sätta sig i planet, check. Ta med sig hårddisken för att jobba, check. Göteborg nästa. All right, nu är jag framme i Göteborg. Vad sjukt ändå, så det gick så jävla fort. En timme tog det. Det är samma sak som att jag skulle ta tåget från ena sidan stan till andra i Stockholm. Till och med mindre, så kortare sträcket för mig. Fan vad sjukt. Planet var fett gulligt, verkligen. Nu ska jag i alla fall träffa Emma och Konrad. Och sen ska vi på den här mässan. Där jag kommer träffa massa av er. Tacka till er för det, så kör vi igång. Tack så jättemycket. Är det bra med dig? Vad ska du? All right, jag sitter här i taxin. Helt sjukt alltså, jag fattar inte. Emma och Konrad svarar inte överhuvudtaget. Jag vet inte vart de är, jag förstår inte vad som händer. Så alltså, vi ska väl liksom vara på plats om typ så här. En halvtimme. Kommer aldrig i tid och bara missar allt. Jag vet, de är hemska alltså. Jag pallar inte med dem. Förstår inte. Så här, man försöker så här, bestämma plats och tid och grejer. Så kommer de inte. Nej, vi bara pissar. De här är Emma och Konrad alltså. Fan, klar. Nej, men i alla fall, vi ska tagga till mässan just nu. Hör du, Konrad? Jag har en grej med mig. Vi har snackat om det här, du och jag. Nej. Mario Kart, baby. Oh my, ja! Jag och Conor, vi har snackat om det här. Vem som är bäst på Mario Kart. Det är såhär, Conor kommer här och bara, ooh, jag är fett bra på Mario Kart. Jag ska piska honom, det är ju... Ooh, jag kommer piska honom. No fucking way. Jag är med min Nintendo Switch, så vi kommer göra upp där och se vem som är bäst på det här. Är det jag eller är det Conor? Det är jag, 100%. Mycket snack, men jag vet inte, så det är upp till bevis nu. Det har verkligen varit mycket snack. Massa trash talk, så idag ska vi få se. Så det är väl det, men nu ska vi till mässan. Ses sen. Och vi är framme vid Kungsmässan. Hörrni, jag måste bara säga, 100% den här taxichauffören, han luras för pengar. Alltså jag... Ja, men jag såg inte att du blev grundlurad. Tjur man, är det bra eller? Ja, det är fett bra. Kommer ni träffa mig sen nu? Jajamän. Yes, all right, så vi glider runt här i katakomberna på Kungsmässan. Vart är vi? Vad är det här? Oh! Oj, ta taket. Häng med på äventyr. Nej, jag tror man måste ha nyckel i. Är det tak eller? Nej, det måste vara sån här maskinrum. Nej, vi kan dö där, kom du, vi kan dö. Skojar att det är stort här, what the fuck? Damn, holy shit, alltså det måste vara sån här hemlig entré till exakt alla butiker på hela mässan. Ska vi gå in och sno något? Vi kan inte säga sånt på kameran, men ja. Oj. Hörrni alltså, det här är inget skämt, det är faktiskt helt plåst här nu, vi har gått runt här i typ 10 minuter. Jag förstår inte, vi kommer typ dö här. Nej, sluta. Det är okej, okay. vi kommer hitta. Fast jag vet inte ens vart utgången är nu. Okej, okay, vi fortsätter i katakomberna. What's up man? Yo. Vad heter du? Ville. Ville.
Nej, vi chillade med Ville. Han visade runt oss vart man ska, alltså på riktigt. Vi var fett lost såhär i legit 10 minuter. Jag gick runt där, men det känns som att det där ser lite mer civilt ut. Måste man inte ha, ska man inte ha en kod eller något, shit. Vad, tryck bara in det. Ville, det går ju bra för oss va? Blöd. Vi är fast. Det är dag 3. Nähä. Oh! Ville, my man, hacker. Hörni, okej, nu är det dags. Nu är det verkligen dags. Jag satt där och försökte få upp vloggen som kommer ut idag. Och nu är det dags att faktiskt träffa alla som har kommit hit till kunstmässan. Jag vill ha med mig, kör camera work. Wow, så jag är så nervös, men samtidigt jag är så glad att folk kommer. Och jag har redan sett att det är så här värsta kön där. För Konrad skickade meddelande till mig och bara shit mannen, du måste kolla in på det här. Så jag är otroligt taggad verkligen. Det här ska bli skitkul. Det är väldigt svårt att beskriva känslan man känner när man ska träffa så många som faktiskt kollar på en. Och så uppskattar det man gör, så ja, det är det. Nu kör vi igång här. Let's go. Det är 10 minuter bara, kolla för fan. Så många. Tack, jag ska fortsätta, vi ses sen. Okej, så Vlad står fast där borta. Men jag hijackar hans kamera för att visa er extremt, alltså hur mycket folk det är. Det är helt sjukt med människor. Vi tänkte så här, lilla Kungsbacka, lite folk, inte så mycket folk. Men ja, här börjar kan. Så, eller, ja. Så att det är ju liksom... Den går i princip runt hela det här kraten. Yay! Jag älskar dig Vlad, du är jättebra. Jag gillar korv! Det har gått en timme nu, det är helt insane. Alltså, det är, alltså kolla hur många som faktiskt får. Senare, tusentals vill senare. Tack så mycket till alla som på bästa är ni fucking legender allihopa, älskar er, tack så jättemycket verkligen. All kärlek till er, tack för att ni kom, ha det bra. Bye bye. All right, jag är inne i launchings nu, alltså wow, holy shit, alltså det var så många som kom, alltså wow. Tack för att ni gjorde min dag, tack för att ni faktiskt ställer upp och väntar i 3 timmar, det är helt galet verkligen. Ni är bäst. Nu chillar vi bara här, softar, alla ser lite halvtrötta ut. Halvt förstöra, inte konstigt, nej faktiskt inte. Shit vad ni tar energi från oss, men det är därför vi gör det. För att faktiskt ge er energi, för att komma med någonting så att ni har det bra hemma. Så att ni har good time, så att ni känner att ni faktiskt klarar det här. Det är det som är det viktigaste. Nu ska vi väl tagga till, vad var det, vi har bort Hard Rock! Hard Rock! Hard Rock baby, let's get! Det var bra att börja. Tror jag. Och ni vet, jag måste ju bygga de här musklerna. Så mat är välbehövligt. Right, men vi ses där. Taxi, taxi. Oh. Du måste flytta in, Konrad. Ja. Du vet vad de säger om långa människor? Jag vet inte, stora skor eller? Nej, de har kort. Tack så jättemycket för resan, kör försiktigt. Walking out of the taxi car. My lady. Nu är vi tillbaka, Scandic, 4-stjärnhotell. Oh my god, sängen är här. Nej men allvar, det här är hotellet vi stannar på, Scandic. Oh, great man, my boy fixar bra hotell till oss, fan vad nice. In på hotellet, lämna av alla grejer, ligger i sängen, sen drar och käka. Men alltså, nu hoppar jag bara in i sängen. Oh my god, vad nice sängen är. Ja! Alltså jag menar, kom igen! Jag har inte en soffa här, alltså fattar ni vad nice? Rummet ser fett fräscht ut. Wow, det var länge sedan jag har sett något sånt här bra. Kolla, spegel, en sexy man med en sexy kamera. Nej, förlåt. Nej men det är galet fint alltså. Det här riktigt fina lampor, checka belysningen. Coffee with a view. Vi kollar på viewen då. Blätt, vad fan är det här för view? Skämtar du med mig? Kan man inte ens öppna den här? Fan är det här alltså? Skämtar du med mig? Minus för viewen, jag menar. Oh well, oh ja. Men hur som helst, vi kollar in på toaletten.
Fresh. Ooh, fresh buddy, yo. Ooh, bro. Hey. Nej men alltså, absolut. Duschen är nice. Kan inte säga så mycket om det, faktiskt. I överlag, nice. Jag gillar det. Nu ringer pappa. Hallå pappa, how are you doing? Very nice, father, thank. Ursäkta. Oh, no. Tja, är det bra? Hej, jag är också här, vet du. Hjälp! Vlad snodde mitt rum. Ja. Jag är starkare än din man. Hallå, kan ni öppna den här? Ja. Alltså vad sjukt, jag har inte det här handtaget. Bro, jag känner mig fett instängd. Men vad är det här? Det är ju så diskriminering. Kom igen, Conny man. Come on, my boy. Kolla, där inne bor jag. Men du har inget handtag. Jag är handtagslös. We out here boy, we out here on the roof. Alltså det här är ju lite halvt högt alltså, men Oh my god. Kolla, det är folk som kollar på tv där. Red carpet, där ser du. Tjena, är du bra? Nice. All right, nu är vi på, vad fan är det? Hard Rock Cafe, baby. Oh my god! Sorry, jag vloggar just nu. Jag vloggar. Okej? Haha, gick på det. Jag har aldrig varit här, så det här är en upplevelse för mig, så... Jag tänker att de måste ha kändisgrejer. Oh my god, kändisgrejer? Ja, vi ska en leva. Jag vet inte om vi sjunger till det. Vi ska en leva. Vi ska leva ut i 100 år. Det är fan vad roligt alltså. Hela restaurangen bara hoppar upp och bara. Okej, nu ska vi sjunga. Så hör ni, när man kommer till Hard Rock Café, de här snubben här, så de skämtar inte. Kolla på det här. Det här är en starter. Välkommen till USA. USA. Fan, legit jävla på det sjunget. Så real talk, vem beställer då? Det här är diabetes i skål. Så min hand är nog ganska stor, jag menar. Ja, oh my god. Jag har riktigt käkat så mycket alltså, ni förstår inte. Alltså, jag tror jag gick upp 3 kilo minst, alltså bara den här måltiden. Jag menar, jag klagar inte, jag säger, jag måste ju bygga dem med muskler. Men alltså, den här jäveln. Anyway, vi har fett good times här, alla är typ klara snart. Jag vet inte vad vi kommer hitta på härnast, men det spelar ingen roll för... Det kommer någonting kul. Fan vad snäll du är ändå som knyter skorna alltså. Ja, nej jag knyter inga jävla skor, jag knyter. Oh shit alltså, ni kör redan lobbyn. Ska ni ner eller? Ja, fan. Vilka awkward människor, vi är längst uppe, jag bara, ska ni ner? De bara, vi tar nästa. Men alltså du alltså, vis musiken på hotellet. Är det här det? I like that shit. Vi är klara för idag, vi har chillat sönder, vi har käkat god mat, vi har träffat massa fans, vi har haft en helt fantastisk dag. Uff, alltså min mage mår bra, mina muskler mår bra. Alltså jag är så jävla mätt och så glad! Så vi softar big time på Emma Conrads rum. Och alltså, Conrad har snackat så mycket skit om det här nu. Jag menar, kom igen alltså, varje gång vi snackar så bara Glenn, ska inte vi köra Nintendo snart? Jag vill ju slå skit nu, för jag vet att jag är bäst på Mario Kart. Vi har en Nintendo Switch här. Vi har en domare som är professionell stream gamer. Vi har Conrad som snackar så mycket skit i chatten. Och vi har, jag säger inte att jag är pro, men bro, jag har fler guldmedaljer på det här än vad du har i subs. Nej men kom igen, det finns inte så få medaljer. Nej men nu gäller det. Alltså jag menar, jag är faktiskt väldigt taggad på att se vem som är bäst av oss två. Jag tror jag är. För du har kört Classic, jag har inte kört Classic. Jag har bara kört Switch. Vi kan köra två på det här. Jag tror vi ska köra på tid eller någonting. Men är du konstig eller? Det här är ju fan, Switch. Vad ballt. Det här är ju Switch, så här tar den nu. Okay. All right, så här ligger till. Det här är Switchen. Det här är kontrollen. Fan vad det går bra för Vald alltså. Han ligger tvåa redan alltså. Shit, är du redan i mål alltså? What the fudge man. Fan vad jag inte kom i kapp känns det som. Jag kan känna lukten av... Heja. Av den dislikes. Conrad, du får ge tillbaks nu. Fan. Ja men jag får inga bra grejer. God. Nej! Jag kom tvåa. Conrad kom åtta. Pro-spelare. Oj. Oh, fan. That's it alltså. Vi klarar med hela gamet och... Jag vann så alla vet det. Så att Vladky går ifrån nu. Han är skit på det här spelet. Alltså Conrad, jag är glad över att du vann över de här två sista bottarna. För du kom på liksom näst tredje plats. Wow, you suck big time man.
Det var det för idag. Jag kan avsluta dagen på ett bra sätt i alla fall. Men alltså det är lugnt. Jag menar kom igen, du kan öva in på det. Vi får köra ett annat spel. Det är andra challenge jag förlorar. Det är andra challenge. Tack för idag. Bästa. Ha det så bra. Puss puss. Blöts, oh, när man tror att kvällen är helt över och allting är chill. Alltså jag tappade mitt kort till hotellet. Oh my god, jag hatar det här. Nu måste jag gå hela vägen till receptionen alltså. Det står typ en snubbe i en clowndräkt där. What the fuck? Det här är fett creepy. Oh, what the fuck? Alltså fett obehagligt, lägg av alltså. Tja dude. Tjena. Är det bra? Ja, stabil. Har ni övervakningskameror på något plan? Vad tänker du? Det är någon kille som håller på att skrämma folk där. Det är någon som håller på att skrämma folk, alltså i en clowndräkt. Jag är seriös. Ja, häng med du. Ja, häng med. Och förresten, jag har tappat mitt kort till hotellrummet. Tack för hjälpen. Varsågod. Hoppas ni hittar fanskapet. Ja. Ja, det var riktigt obehagligt alltså. Seriöst? Helt seriöst. Vilken våning var han på? Våning 5. Alltså. Jag har med mig en säkerhetsvakt nu från hotellet. Alltså från receptionen. Och nu ska vi upp och kolla upp det där. Okej, okay, så jag gick ut i rummet. Och han följde mig från korridoren. Längre bort där. Igen. Till hissen. Är det okej att jag filmar dig? Det går bra, det går bra. Ingen sån skit nu, ni ska inte hålla på att skrämma mig, jag vet. Nej. Ni kollar brandtrappan också. Okay. Kan man gå fritt där, i trappan? Mm, men jag, alltså det är många, folk vet inte om det. Okej. Okay. Nu menar jag börjar kolla tillbaka ryggen när du håller på såhär. Nej, men är du rädd för clowner? Jag hatar clowner. Ja. Jag hatar också clowner. Det är därför det här freakade mig. Vad pratar om? Du bara knottrar. Det är fast i knut. Hur säkert ut? Vi kan ta en check också för trappan. Just när man sätter alla de här filmerna på nyförsöket när det börjar spåra ut riktigt. Ja. Det är bara stänger den här. Alltså jag är beredd att, ja men som sagt, jag håller på med YouTube. Ja. Och jag vet att det kan vara folk som bara vill jävla sig ibland och driva sig. Men är det där du kanske händer? Ja, jag håller på med YouTube. Ja. Exakt. Varför kör vi? Jag har nog kollat alla våningar. Okej. Okay. Men förmodligen måste det vara någon som går på ett hem, tänker jag. Ja, det måste ju vara. Hur fan kommer man in annars? Har ni kameraövervakning? Alltså i korridoren? Ja, vi har på några våningar. Våning 6 och så har vi på våning 3. Men ni har inte på våning 5? Nej. Okej. Vad fan? Lyckat. Ja, det är den våningen jag var på liksom. Ja. Bra jobbat. Var det en full outfit? Det var en full outfit på en clown. Det var inte en sån här. Nej, alltså det var en full outfit. Jag kan visa dig klippet från kameran om du vill. Ja, gör det. Man vet ju inte heller. Alltså, vem gömmer sig bakom masken? Det är så jag tänker. Nej, men alltså jag prankar själv. Det är det. Ja. Jag prankar det. Men clown känns lite överdrivet. Det blev förbjudet i vissa, ganska många delstater i USA. Riktigt. Att klä ut sig till clown. Så att det var så många som gjorde det. Och så började de jaga med knivar och grejer. Ja, exakt. Och det blir alltså. Ja. Vi bara återkomma och du ser igen. Man verkar alltså. All right. Ja, men tack så mycket. Känns det hyfsat lugnt i alla fall? Ja, det känns bra. Tack för hjälpen. Ta några. Yes. Tack. Och ja. Ring om det här någonting. Absolut. Håll ni eller kan väl alltså kolla säkert kameror i receptionen. Ja, vi kommer göra det. För det är alltså han kanske är på en annan våning eller någonting. Tack för hjälpen. Ha det bra. Ja, ha det bra. Ta hand om dig. Okej, det var det sjukaste jag varit med om. No fucking joke alltså. Hörrni, sjukaste grejen hände. Sjukaste fucking grejen hände alltså. Jag går ut här. Och sen ska jag försöka hitta mitt kort i hotellrummet. Och sen står det här snubben iklädd i en clowndräkt.
Längst bort i korridoren där. Seriöst? Helt allvarligt. En riktig clown. En riktig clown, alltså 100% clown direkt. En riktig, alltid, alltså hela grejen. Skoj. Nej, jag är helt seriös. Jag är helt seriös, du. Så jag gick ner till receptionen, hämtade mitt kort. Och sen gick jag upp med väktaren och sen kollade jag igenom hela våningen, allting, hela skiten. Alltså är du helt seriös? Väktaren har... Jag är helt, vill ni se filmen? Jag är helt seriös. Ja, jag vet inte. Det här är sjukaste här, men no, alltså... Nej, alltså kolla, nu jag kan visa. Jag tror att han prankar. Nej, jag... Okej, vänta, vi kollar på filmen. Vänta. Bläs, åh, när man tror att kvällen är helt över och allting är ett kylslov. Alltså jag tappade mitt kort till hotellet. Se ni där, ser ni där? Ja, jag ser. Du, vänta, du kommer få se. Nu måste jag gå till hela vägen till receptionen, alltså. Alltså det... Där. Wow. Nej. Fan vad creepy. Är du helt seriös? Jag är helt seriös. Jag är helt allvarlig. Alltså det är såhär, vadå, den enkla fan som typ försöker driva eller någonting. Det känns som det, att det är någon som bara fick reda på vart vi bor. Men jag kollade på min snap och det, jag har inte visat vart vi är. Alltså inte vilket rum det är, inte vart vi är. Jag tror inte vi har gjort det. Kolla. Men han följer. Ja, jag ser ju det. Och så börjar jag springa. Och där inser jag inte det, och sen, för jag hör inte. Det där är riktigt fucking creepy, dude. Ja, oh, no shit alltså. No shit. Jag... Nej, men det här är ju som en film. Förlåt, men alltså... Det ska man inte säga, men alltså det är helt... Alltså usch, jag vill inte gå ut för dum nu. Det känns som att den här trenden kommer tillbaka nu bara för att den här filmen släpptes. Alltså, det här är... clown-trenden som ja, var på ja, det här är så jävla osmak, alltså no offense. Alltså eller så här, men man gör inte så här. Det här är inte okej. Okay. Ja, och kolla här. Oh! Alltså jag skit på mig, jag höll på att skita ner mig. Och jag, alltså, ser du så får fortsätta gå när jag går in i hissen. Oh. Och jag var bara glad att han inte hann till när hissen slängdes. Och där såg man foton av honom. Det här är fucked up. Du som har gjort det här, ifall du håller på fortfarande, ifall väktarna inte har tagit det ännu. Det är inte okej att hålla på så här. Har du sagt till väktaren, för jag hoppas fan det. Alltså kolla, han är i våras hotell. Kolla, okej, okay, men jag kan fatta det så här. Det är bra prank, det är fett kul att visa. Jag prankar också, kom igen, det är så här, det är chill, whatever. Men jag skit på mig, allvarligt. Alltså, den som gjorde... Alltså det är inte nice. Clowndräkter är så här, clowner är fucked up, okej? Okay? Med tanke på allting som har varit i tidningarna innan och grejer som hänt med clowner vid dagis och det ena och det andra liksom. Ja, det är så här, någon som bara driver, det är ingen fara. Jag vet om det där, det är så här, det är chill, man ska inte vara rädd för sånt där. Men alltså jag kommer säkert vara rädd och så nu, så får jag däcka på ett golv här. Nej men allvarligt alltså. Men vakten måste ju hitta honom. Ja, jag tror det, vakten kommer hitta. Jag ska gå och snacka med henne igen imorgon på morgonen, så kan vi se vad ifall... Då måste jag sätta någonting i säkerhetskameran, så... Vi fortsätter med det här imorgon, se vad som har hänt och ifall de har hittat clownen. Och ja, that's it. Och bara, vill ni pranka folk, använd inte clowndrägg, för det är fucked up. Alltså, det är så du för långt alltså, ja. Du kan bli skjuten, alltså det är det. Om du hade stött på en fel person så hade du fått alltså slag i ansiktet, tro mig. Anyway, tack för att ni kollade på det här, hoppas ni har en fantastisk dag. Glöm inte att like, prenumerera, allt det där, så syns vi i nästa video. Ha det bra, bye bye.